genom om. Bra. Jag har tänkt att berätta det. Du förekom mig. Du förekom mig. Det finns flera saker att säga om det här. Och du kanske inser också att vi ska vända på bilden också. Man kan alltså välja... De tar också större plats, va? Om man kör 3600 eller 1800. Men vi kör en bättre kvalitet. Och... nu kan man göra på två sätt. Antingen trycker man på knappen, den röda knappen här, för att välja den här bilden. Man kan också bara, man kan dra igen, man behöver inte välja någon av de här bilderna. Man kan ta nästa remsa och stoppa i, va. Nu väljer jag den här bilden, va. Då trycker jag antingen på röda knappen eller trycker på den här. Och sen trycker jag på rotate här. Så. Nu är den här bilden vald och jag har även roterat den, va. Och nu ligger den här nere. Men den är inte flyttad till datorn ännu. Utan det här programmet håller reda på de här. Om vi till exempel tittar i den här mappen demoskanning, så är den tom fortfarande. Ser du något på datorn? Ja, vi ser bara här än så länge. Nej, jag återkommer till det. Nu gör jag så att jag väljer en bild till. Så. Och så klickar jag på snapshot här uppe. Så de bilder jag väljer, de hamnar här nere. Och så får jag en bild till. Den hoppar jag över. Men den här bilden väljer jag. Och då trycker jag på snapshot. Så nu har jag valt tre av de här fyra bilderna på filmläsaren. Och fortfarande så ligger de inte i datorn. Eller i den här mappen, rättare sagt. Den finns i programmet, va. Vi ser att mappen är fortfarande... Vänta, mina bilder, demoskanning. Den här demoskanning, den är fortfarande tom. Nu trycker jag sen på save-knappen. Det är den som är där. Då flyttas de ner till mappen. På den mapp som är markerad. På den mapp som står namnet här, som jag har valt, va? Ja, just det. Och mycket riktigt, då de valda bilderna ligger förhoppningsvis i den där mappen. Vi ska titta efter om de ligger där. Ja, ser man på. Nu ligger de i den mappen. Ja. Thank you.
you have the world before you. When you found the one, the only one to love and adore you, it's when you learn to sigh a bit, to long a bit, to cry a bit. Life begins when Cupid wins.